Nej. Jag ska försöka ta ut. Vad sa du? Den är jättegullig. Ja, den är jättegullig. Vi kan inte ha den inne. Vi får försöka ta den med din håv. Ska vi se om det här går. Hålla. Ska vi se om den hamnar. Vi ska försöka inte röra den. Vad hände? Den försöker flyga iväg. Den är jätterädd. Vi försöker. Oj. Den får inte skada sig. Ja, det gjorde den. Kom här. Du måste gå. Du får gå i ett eget. Ja,